Ny dag och samma väg kan vi säga. Hayley. God morgon Hayley. Har vi startat dagens vlogg idag? Ja. Ja, nu har vi precis kommit fram till fast eller till mässan. Så nu så ska vi gå och hämta våra biljetter. Då har vi private lounge. Mamma, jag har redan sagt dig. Så nu är vi inne dag 2. Undrar vad det är för hoppning nu. Det är ganska bra sen när vi skaffar hund. Ja, och då kan... hund och hästar och katter och sånt. Precis. Det är ingen katt från sin yoghurt. Nej, vi ska gå och ta från sin yoghurt sen, jag lovar. Snygg tröja du har idag. Kingsland. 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 Kings Landing kan man säga. Kings you are hjärtland. Alltså mamma, kan vi köpa den där lilla fyrhjulingen? Ja, den hade Hayley velat ha när vi är på meetings. Ja. Mamma, när jag är på meeting på Raka med Dolly, kan jag köpa den där då? Jag kör runt kära barn. Ja. Skoja Hayley. Varför skulle du inte vara öppet? Ja, det är ju ska vara fint. Går det bra att äta glass? Chloe, är glassen god? Den har rymt. Den har åkt iväg nu. Klappar du bara glassen? Det här är min mat. Kött. Med potatis. Oj, jag skjuter in stolen kan man tomater. Och pappa. Tog du något vegetarianskt? Vad tog du pappa? Jag tog potatis. Och jag tog lite tomater. Mm. Och jag tog lite broccoli gegga. Och Chloe tog samma som mig. Och där borta. Och där är mamma. Mammas mat. Och mamma tog det där. Jag tog det. Och där kan man se pappas hemma. Snyggt va? Det är två kompisar.
Så, åker vi och badar, duschar. Har vi badat. Hej då Chloe, vinka till morfar. Hej då. Den här är inte middag. Ska jag skjutsa dig? Håller du de här grejerna då? Rituals, det är viktiga saker. Klarar du det eller? Bara stänga dörren här. På cykel mot bad i duschen. Va? På cykel mot duschen. Mm. Ser man skuggan av oss? Va? Man ser skuggan. Vad är det? Jag vill att du skämpar det. Okej. Hej då vloggen. Sisten hem. Sisten hem med ett ruttet ägg. Kör morfar. Så håller du ut. Akta, hon har fötterna i sadeln eller den. Kör på. Ja, det går bra. Men mamma, de kan bestämma. Det går så med på fältet. Håll ut fötterna. Och så. Nu har vi varit och duschat i alla fall av oss allt gräs och sand och grus och gnejs. Ja, men har ingen mat, svejs. Nej. Ja, men det sa jag ju. Det är, vi åker i badkläder. Nej då. Jag frågade om vi var med där borta på festen. Jag tänkte att vi skulle köra vid sidan om gruppet. Det är bra. Nu blir det bara lite för det. Nu kommer de. Kör, kör! Kör! Tjuvstartar ju då. Här är jag och Hailey, vinnaren av hem... Hailey? Ja. Vinnaren av Falsterbo cykeltävling! Nej, för vi kom faktiskt först förut. Ja. Men nu visar vi det bäst på YouTube, så nu vann vi på riktigt. Ja. Mormor och morfar då? Vad tyckte ni? Bra. Bra. Vad har vi gjort då? Jo, vi har köpt en stor jäkla... Flamingo. Flamingo? Får ni hämta den? Flamingo som vi trodde vi skulle få blåsa upp för hand. Mm. Hej flamingon, vad ska flamingon heta? Flammis. Flammis. Mm. Flammis har flyttat in hos familjen Reynolds. Ja, bra. Okej. Nu men vi ska inte sluta utan det slutar som mormor och morfar bara. Ja, nu har vi duschat, tagit bort all sand som var överallt. Och nu ska vi åka och köpa glass. Mm. Någonstans. Mm. Ja. Cykla. Nej, vi tar bilen. Nej. Jo. Nej. Eller hur? Nej. Vi kommer att ta bilen. Vi kommer ta bilen. Nej. Ja. Så att... jag och Hailey kommer cykla. Ja, Hailey och Chloe kommer cykla. Vi kommer fram imorgon. Men då har ju morfar och jag redan ätit upp våra glassar och kört hem igen. Det blir jättekul. Så att... Men nu avslutar vi den här heliga dagen. Nej, inte hela. Ja, nästan. Ja, då får vi göra det sen. Tack och hej. Ja, nu har vi fått låna kameran en liten stund.
Ja, men om ni hör att det är lite musik så är det, för arenan är typ, det är typ så här liten skog. Och ja, sen är 500 meter. Så här liten skog, 500 meter. Ja. Man ser till där genom skogen. Mm. Ja, ja, och så är arenan precis där. Så ja. Vi hör väldigt mycket musik när folk är fredfulla. Men då går vi och knäpper av och så får vi köpa glass. Ha det bra. Hej då. Oh! Nu avslutar vi gårdagens vlogg. Den är, jag ska ta fram den, gumman. Nu är det sista dagen på Falsterbo, men det får ni se i nästa vlogg. Så tack och hej, lupus, hej.